Jag ska bygga en... Eller vill du logga in på Realmen så kan jag visa. Ja, okej. Okay. Robban måste köpa raketer hela tiden för att jag... Nu har han ju vingar. Ja. Och då tänkte jag bygga en liten shoppar. Nice. Att han... jag räknar med att han kommer köpa hela tiden och då kan jag liksom tjäna en massa diamanter. Detta är ganska komiskt faktiskt. Du vet när vi kraschade hela tiden? Ja, just det. När vi inte kunde logga in för att då kraschade vi i sömn. Då loggade jag in och byggde detta istället. För jag var så sugen på Minecraft i det tillfället. Ja, men. Jag vet inte om jag kommer kanske. Det är typ ett bibliotek eller? Ja, just det. Fan vad du dina bibliotek, alltså du är fan galen alltså. Är det enda du tänker på, fucking bibliotek? Jag började bara med ull sen så lade jag till liksom lite concrete och sen så glas på sidan. Att få lite såhär karaktär. Ja. Typ så här började. Yes. Okej, okay, nu så. Nu testa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Varför gör jag alltid samma test? Säg någonting. Hej, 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 hej. Jag menar. Hej, jag heter Jocke. Jag heter Jocke. Oj, hjälp, nu använder jag raketen. Kom till min bas. Jag skulle bygga med block, men så hade jag raket i handen istället. Så... Då smäller det. Okej, okay, din bas har du. Ja. Det går så fort, man hinner inte ens stanna. Nej! Okay. Jag kan nästa gång så får jag stå här, så du kan bara stanna här så här på mig. Okej, okay, så när man kommer in i min bas. Ja. Så har jag satt upp en sån här nu. Okej. För att det här är liksom... vi får bryta den bara för content skull. Ja. Ja. Jag måste bara visa. Jag tror jag... Min inspelning avslutades förut där... vänta, fucking... Ja, mina raketer är slut. Så du gjorde en riktigt fin redigering på din... din kanal. Som jag... Jag länkar den i beskrivningen för ni ser, för att jag vet inte hur mycket jag har rätt här att ta med. Men här är i alla fall den här buggade... villagern, ska vi se. Och då han är... Ja. Så han är förstå. Ja. Ja. Jag funderar på om jag ska bygga någon sån här. Det här är att... Liksom, han går inte att döda. Vi försökte ju döda med en commandblock. Mm. Men han är inte omöjlig att döda typ. Så att... Jag ska nu bygga en riktig såhär, en inhägnad här. Ja. Såhär, turistsak eller någonting. Kan du blocka för dem? Mina block försvann, så. Oh my god! När du gjorde sådär med huvudet, då lät en ko bara muuuu. Det är för att jag är koguden. Det är inte konstigt. Hej! Hej, här är kossa. Eller här är en ko. Här är det två ko. Ja, oh, just det, Jocke. Viktigt att även få täppa. Oh, du hoppade över mig. Ni ser så dumma ut när ni måste slå. Vet du hur mycket damage jag tar från fall damage, eller? Jag gillar såhär, Sissa är det som typ vinner lite, för ungen bara står där. Hallå? Vadå, vinner? Paus. Ja, vänta, chilla, jag får tre liv. Då, varför skjuter jag inte till L längre? Det regnar, dumme fan. Jaha, jag har stängt av regn. Ja. Då kan jag bygga här då, mellan de här bocken. Där. Ja. Så. Wow. Då bygger jag mitt hus här uppe på så. Välkommen in. Oh my god. Snyggt hus då. Så. Tjena. Hej, jag vill också. Det är lite trångt här. Nej, stäng dörren, så ja. Akta, det blir kallt. Jag ser absolut ingenting. Party! Men hur kommer vi ut nu? Var är köket någonstans? Så, oj, så. Hej, nu är jag inne själv. My now. Ja. Hej, varför...
Nej, jag känner mig som att... Jag känner mig som ett djur på ett zon när ni står och kollar på mig. Då bor jag här om man får den. Ja, sätt dig där inne. Jag ska kolla hur jag har byggt här. Jag kan bygga... Åh, oh, vänta. Ja, oh my god. Eller får jag göra det? Eller typ här kanske? Här ska du får bygga. Eller... Ja, här blir bra. Ja. Det kommer bli jättefult. Nej då. Hur går det? Man kommer inte se in. Det låter ju... Okej, nu är det klart. Ska jag komma och kolla? Ja. Okej. Just det. Nej, det var ju större än vad jag trodde att det skulle vara hela. Ja, det var ett jättemysigt. Men det är väldigt så... ser ut som avföring. Oh my god. Det var inte tänkt att det skulle bli så här. Det bara blev så. Det var jättemysigt inne. Bort ska det. Okej, så... Jag har precis kommit från en väldigt lång... Nej, den var inte så jättelång faktiskt. Jag hade bara typ mer tur. Men jag har minat. Och jag tror jag minade typ en sån 40 minuter kanske. Och jag minade så långt så jag har nu gått vilse. Jag tror jag vet koordinaterna. Men det... Det borde vara typ egentligen här framme. Där. Vi måste springa lite hitåt tror jag också. Eller typ mest hitåt nu. Och som ni såg kanske 44 diamond ores hittade jag. Så då tänkte jag att jag kunde spela in när jag vet du, hugger dem med fortune pickaxe. Så kan ni få se hur mycket det blir. Men alltså att jag lyckas hugga mig så här långt ifrån staden, det är ganska imponerande faktiskt. Men ja. Så kan det bli ibland när man hugger. Och just det, sen tog mina raketer slut mitt på vägen också, så jag kan inte flyga liksom dit. Så yeah. Det är faktiskt inte så jätteofta jag gå ner, alltså det är inte så ofta jag minar faktiskt i Minecraft. Jag tycker inte det är så jättekul faktiskt. Jag brukar alltid vara den som typ bygger hela tiden. Men nu är jag i alla fall framme. Så okej, okay, så jag har radat upp allting här nu. Och så tänker jag att vi hugger med Fortune och så ser vi hur mycket det blir. Så vi börjar med Redstone tycker jag, för den tror jag det kommer bli mängd av alltså. Okej, så det blev 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nästan 8 stacks. Så det är ganska imponerande faktiskt. Okej, då kör vi kol härnäst. Okej, så kol fick vi typ 2,5 stacks. Men... ja. Jag tror faktiskt jag skulle få mer faktiskt. Ah, ja. Ja, va, vi kör lapis nästa. Ja, det behövs nog inte klippas där tror jag inte. Vi fick ändå ganska mycket ändå. 2 stacks. Okej, okay, så nu kommer det. Ni har nog antagligen väntat på det. Diamanterna. Eller jag väntat också på det så vi kör. Kolla alltså! Alltså det är ju bra, liksom. Alltså vad mycket man får egentligen. Där är vi redan med en stack. Och vi har lite block till. Helt sjukt.
Och tänk, de minade jag bara typ i 40 minuter också. Så lite över en och en halv stack på 40 minuter. Det är faktiskt riktigt bra, är det. Wow. Alltså. Jag är nöjd med det faktiskt. Alltså det är nog ganska mycket ni inte har sett. Eftersom att det har hänt så mycket och när jag har spelat in så har det inte riktigt handlat mycket om staden, utan det har handlat mer om andra grejer typ. Med servergrejer och massa sånt. Så ja. Ja, nu är jag fan inte så farligt fattig på servern längre nu när jag fick ihop dem. Så jag får fortfarande dock ganska fattig när det gäller iron, så yikes. I alla fall, tack så mycket för att ni kollade på det här klippet. Det blev ett ganska rörigt avsnitt skulle jag vilja säga. Då jag klipper lite här och där från olika moment som har hänt. Så det, ja, exakt. Men jag hoppas ändå att ni tyckte om det. Och glöm inte att klicka på prenumerera. Och likea gärna. Och så ses vi i nästa klipp. Ha det gött. Hej då.